Hej, hallå och hjärtligt välkommen till min kanal. Idag tänker jag faktiskt äntligen prata om min sista box ifrån Glossybox. Ja, ni vet att det har varit ett långt lidande, men nu är det slut. Och det här är sista boxen. Det jag tänker är att det kan ju vara att i framtiden där kommer superduper erbjudande. Och jag testar igen för att det kommer ett supererbjudande. Men jag är lite så här, jag kommer bara köpa sådana här prenumerationer som är kanske 3-pack. Eller någonting sådant. Jag kommer inte köpa 12. För att jag är lite så här att det känns som att de lurar in en och fäster en. Och ja. Glossybox ägs av The Hood Group och Glossybox är en prenumerationstjänst. Så att nu, när du börjar prenumerera och sedan avslutar direkt så är det alltid en månads uppsägning. Det är viktigt att tänka på det här så du inte bara köper en box och tror att du betalar för den. Nej, där är en månads uppsägning så att det är ytterligare. Så att där är för att betala för 2 boxar även om du går in och köper en box. Alltså ja, så det blir 2 boxar i vilket fall som helst. Jag kan ju rekommendera för att jag tycker det är roligt att öppna upp och få en gång i månaden lite nyheter, lite saker som jag kanske aldrig hade tänkt på, aldrig hade träffat på. Dock så är The Hood Group ett engelskt företag och de äger även Look Fantastic och många produkter finns inte att köpa i Sverige men finns att köpa på Look Fantastic. När du prenumererar på Glossybox så får du fylla i enkäter vad du tycker om produkter och så. Det har ju kommit fram att lägger du negativa saker så kommer det inte fram. För att du ska känna den här poängen så rekommenderar jag att du skriver positivt oavsett vad. För då får du poäng och de poängen kan du använda till att antingen köpa en ny box när det är sån här limited edition eller du kan använda dem för att handla på Look Fantastic. Tyvärr, jag säger detta här att det är inte roligt för du sa, man tänker, ja men herregud, varför skriva jag positivt när det inte är negativt? Okej, you do you. Du kan skriva negativt, men då får du inte den där poängen. Och det här med negativt, det kommer ingenstans. Det kommer ingenstans, så att, that's it. Alltså, ja. Det är win-win situation där. Jag får poäng, jag kan handla för dem, de får positiv vibe. Och tror, mina positiva är inget extra. Jag ska vara bra, dålig, okej, eller så. Jag skriver inte mer, men jag får till godo poängen. Och det är det som poängen. Och det är det jag använder mig av sen för att handla annat. Tyvärr, men så är det. Dock skriver jag inte ut mitt fulla namn, jag skriver inte ut min Miss Kalin, jag skriver inte ut någonting. Jag skriver anonymt och that's it. Så de kan aldrig använda mina referenser heller. Men nu ska vi inte prata om det. Nu ska vi dyka in i boxen. Det här är min sista box. Om inte jag har fel för mig så brukar alltid juni eller juliboxarna vara väldigt speciella. Det är sommartema, det är hela det här kittet. Ja, jag fick bara en vanlig rosa box och det vet ni vad jag tycker om det här. Den här boxen kom till ett ställe där jag inte vill att den ska komma, men det gör ingenting. Jag får åka dit, jag har inget val. Man kan tydligen inte välja längre. Och så här ser den ut. En vanlig rosa box, klassisk rosa från Glossybox. Och när man öppnar upp den så ser den ut så här. Inuti ligger där ett papper som indikerar på att det är Summer Edition och Summer Rendezvous. Och där står inget annat mer än att scanna mig. Och jag har inget intresse av det. Så att, men om du vill kan du även gå in på Glossybox hemsida och läsa om det hela. Vi öppnar upp och då ser vi att det är 5 produkter. Nu trillar det ut åt alla håll och kanterna. Och det första jag ser här när jag dyker in i min box är ett stort paket. Ja, om det är trosskydd eller om det är binda. Där står normal. Ja, normal protection. Jag skulle nog säga att det är en lätt trosskydd eller lätt binda.
Alltid bra att ha, även om inte jag har mens nu längre. Så är sånt här alltid bra, för det kan man ha som trosskydd. Absolut. Min nästa produkt som jag känner här som luktar otroligt mycket, det är från Nivea ansiktstvätt. Och det är en tvål, och jag vet att många är ju så här, tvål är ju, nej det är inte bra, det är si, det är så. Men ja, den luktar gudomligt alltså. Nu ska man ju bara ha någonstans att ha den här, för det har man ju inte numera. Alltså, man har ju ingen sån här hållare för tvål längre. Men den här verkar jättefin. Jag vet inte, har ni testat den här? Nivea Magic Bar Radiance. Alltså den här verkar ju väldigt face cleansing. Rose extract. Spännande. Luktar gudomligt kan jag säga i alla fall. Nästa produkt jag dyker in och ser är en ursäkta, Michelin Peach. Och det är en ansiktsolja. Fine Radiance Facial Oil. Väldigt spännande. Jag tycker om ansiktsoljor. Kanske inte årstiden just nu. Tycker det är konstigt att de lägger in den här nu, även om det är Radiance. Michelin Peach tycker jag faktiskt är ett bra märke. Engelskt märke. Jag tycker om märket. Och den här ska jag stoppa undan till hösten. För att jag vill inte ha olja nu. Nu är det dags för att byta rutiner, och ansiktsolja just nu känns inte så upgraded. Men det var en bra produkt i alla fall. Min nästa produkt är en Bonacure från Schwarzkopf, och det är Color Freeze Treatment. Den ska alltså ja, det är för färgat hår och clean performance. Jag vet inte om det är leave-in eller vad det är för någonting. pH 5. Ja, det står bara för färgat hår. Jag får läsa om det är en shampoo eller om det är en leave-in produkt. Color Freeze Treatment. Kan ju också vara hårmask. Men jag ska läsa på om den här. Bonacure är ett jättebra märke som inte är så dyrt. Dock är det frisörmärke. Alltså det är inte så dyrt, men det är ändå ett, så att säga, ett frisörmärke. Men det är ett undermärke till Schwarzkopf, och det är hyggliga produkter till bra priser. Så att absolut, jag är jättetaggad på detta här. Min nästa produkt som jag ser här är en vad är det här för något? Prime Vegan. Det här måste ju vara en Face Definer från Liaura. En pensel. Som är lite så här toppad, ni ser här. Face Definer, ska det vara kanske till highlight då, eller kanske man ska ha ja, ni vet, med bronzing puder, man ska sätta lite här och skulptera lite, speciellt toppen. Aldrig testat den här, aldrig hört talas om märket, men det är en spännande produkt. Den sista, den femte och den sista är någonting ifrån Pixie by Petra. Och det är en svensk makeup-artist som befinner sig i England. Men ja, jag skulle inte säga att det är billiga produkter hon har. Hon har faktiskt väldigt dyra. Inte väldigt dyra, men de är ändå rätt dyra. Jag skulle säga att det ligger upp i klass med high-end. Alltså faktiskt, helt ärligt. Men det betyder inte att hon gör dåliga produkter. Saken är så här att jag är ju mest vild för hennes highlighters. Och det här är en Peach Honey Blush Duo. Peach Honey Blush Duo. Så frågan är om jag gör så här. Och om jag gör så här så ser ni där. Alltså jag tror den här blir jättefint i sommar. Dock är den ju inte så värst pigmenterad så. Men hennes produkter är inte så. Det är bara highlighten jag är mest vild med faktiskt. Men ja, men det skulle kunna passa mig idag faktiskt.
Som ni ser. Jättetrevligt. Jag måste faktiskt säga att jag var faktiskt nöjd med de här produkterna. Jag är inte så arg idag, jag är inte så besviken. Det här är vad jag kan förvänta mig från Glossybox. Helt ärligt. Ska se om jag får plats med allting här nu. Det här är helt okej paket. Även om inte jag kanske använder mig av allt. Eller jo, det kommer jag nog göra faktiskt. Hade det varit bindor eller så, nu är de här lättare bindor. Det är alltid bra att ha sån här nödvändig någonstans. Och blush, den här vet jag inte, den kan vara spännande att testa. För ansiktet, ansiktsolja fungerar alltid året runt. Och hårprodukter, blush och bronze. Whatever, det går, highlight, det går alltid hem, eller hur? Det funkar alltid. Så det här är faktiskt en helt okej box ifrån Glossybox. Och det är min avslutningsbox. Och det är, jag måste säga att den här tycker jag faktiskt är helt okej. Det här är vad jag förväntar mig att få för pengarna från Glossybox. Faktiskt. En liten borste, en liten blush, en liten... Ja, jag är faktiskt jättenöjd. Och vi ska se vad som händer i framtiden. Tror ni det kan komma något erbjudande som jag faller för? Eller till Black Friday, vad tror ni? Jag måste berätta en sak innan ni sticker härifrån allihopa. Att idag har jag på mig smycken ifrån Caroline Svedbom. Alltihopa är från Caroline Svedbom. Och jag har lite olika här. Och jag tänkte jag ska visa upp dem här för att de ska inte ligga i lådan och vara gömda. Utan det kan faktiskt vara något snyggt. Jag tänkte jag ska ha på mig lite somrigt här nu. Alltså Caroline Svedbom Svedbom är ju en familj som har gjort smycken i många 100 år. Och så hon har ärvt det från sina föräldrar. Eller sin pappa rättare sagt. Och hon gör smycken ihop med en familj ifrån Grekland. Alltså nere i Grekland gör de smyckena. Och det är hon som är designern. Och hon åker till Swarovski. Alla de här är Swarovski smycken. Och sen är det platterat guld eller silver, vilket man nu vill ha. Jag föredrar guld. Alla är vi olika. Ringarna är alltid såna här så att de kan man justera hur man själv vill. Och det tycker jag är jättebra. Likadant den här för armarna. Så att även om du är smal eller bred eller hur det är, du kan göra precis hur du vill. Och det är tacksamt för mig. Hon har butik överallt i världen. Hon har en i Stockholm och en i Malmö. Precis bredvid Mando, restaurang Mando. Eller mitt över restaurang Mando har hon en butik. Hon brukar vara där rätt så ofta. Jag rekommenderar er att gå dit och titta. Och ibland dyker hon upp och hon är så trevlig. Jag tycker det här är inte något betalt samarbete eller någonting sånt. Det är bara ett mitt tips till er. Om ni vill ha någonting, ge något extra till era käraste eller något sådant. Så har hon faktiskt och hon kan faktiskt göra specialiserade smycken också om du ber henne. Och jag vet att jag har pratat med henne om jag vill ha specialiserade ringar eller armband eller halsband. Nu är den här på 70 cm och det finns även 50. Du kan, när du beställer så går du bara med, väljer det du vill. Och den här är på 70 cm och då kommer den här. Väljer du 50 kommer den upp hit här. Så det är hur man själv väljer. Jag vill bara tipsa om det för att jag tycker om hennes smycken. Och jag tycker det är så charmerande att ha dem till sommaren. Och ja, det är det enda jag vill ha sagt för att jag tycker själv om hennes smycken. Sen är det inte alla som tycker om att det är för mycket bling bling. Men jag älskar bling bling och det vet ni. Så att det är det. Och den här klänningen kommer ifrån Kappahl. Den köpte jag förra året på Kappahl. Vågar inte svara till om den finns kvar. Troligtvis bara i butik om det finns i någon hörna någonstans. Så ja, så finns det där. Och det var allt vad jag hade för idag. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen. Sköt om dig. Ha det bra.